Hej allihopa och välkomna till Timbro. Det är kul att se så många här så här nära jul. Jag hoppas att ni har hittat lite glögg ute i foajén här. Jag heter Malin Salén och jag är ansvarig för det här ämnesområdet som kallas för samhällsekonomi. Idag ska vi prata om den europeiska åtstramningspolitiken och med utgångspunkt i ett berömt räknefel. Som en liten bakgrund, så när finanskrisen satte världen i gungning 2008 och när skuldkrisen briserade ganska snart, eller en tid senare, så berodde det till stor del på att länder hade levt över sina tillgångar och underskattat risker. Och ändå finns det aktörer som idag motsätter sig den lite mer sparsamma politik som förs på en del håll. Och även om Sverige har klarat sig någorlunda väl genom alltihop så är debatten faktiskt inte bara närvarande i Grekland. För det här är en debatt som är ganska fundamental om hur man ser på skulder och stimulanser i ekonomin. I grunden är det förstås en evig strid mellan Keynes och Hayek. Och den är både aktuell och tidlös. Däremot i Sverige så handlar ju debatten just nu mest om räntan ska vara jättelåg eller jättelåg. Och resultatet såg vi väl delvis igår. Timbros bidrag till det här är att vi har låtit den alltid kloka Andreas Berg skriva en rapport om det här ämnet. Den ska han få presentera idag och den som ska leda samtalet är Karin Svanborg Sjövall som är min kollega och jag lämnar över ordet till dig. Tack så mycket Malin. För er som inte har träffat mig tidigare så heter jag alltså Karin Svanborg Sjövall och jobbar som projektledare här på Timbro. I vanliga fall med välfärdsfrågor, så det här är en ny och fräsch debatt för min del. Det är väl få tidningsläsare som har missat uppståndelsen kring den så kallade Reinhardt-Rogoff-debatten. En av de punkter som vi ska diskutera här idag är förstås i vilken utsträckning det här berömda räknefelet egentligen kan användas som ett ledande bevis för att halva spelplanen har haft fel hela tiden de senaste åren kring hur man ska bäst hantera den finans- och skuld- och eurokris som vi har drabbats av de senaste åren. För det här ändamålet så är jag väldigt glad över att snart kunna välkomna Andreas Berg upp på scen. Han är forskare vid IFN, även verksam vid Lunds universitet. För att få lite olika syn på det här, eftersom det uppenbarligen är en väldigt kontroversiell fråga, så har vi även försökt organisera en paneldiskussion där jag är jätteglad över att Agneta Berge, som är projektledare vid LO, också nationalekonom, och Stefan Fölster, som är professor i nationalekonomi och chef för Reforminstitutet, vill komma med och dela med sig av sina klokskaper. Jag tror att det här kommer bli en jättebra diskussion och jag gissar att det finns många i det här rummet som också har åsikter. Så att jag tänkte försöka viga de sista 10 minuterna åt publikfrågor. Och jag vill redan nu påminna om att det är frågor och inte långa utläggningar som jag efterfrågade. Det brukar bli både roligare och mer effektivt på det sättet. Så med detta så skulle jag vilja välkomna Andreas upp. Tack så mycket. Roligt att se så många här. Och roligt att jag blev ombedd att sätta mig in i den här debatten som jag hade följt såklart som allmänt ekonomiskt politiskt intresserad, men inte hade trängt in i superdetalj eftersom det var väldigt många detaljer att tränga in i. Men sen blev jag tillsagd och betald att göra det och då fann jag att det var ju utomordentligt intressant att få göra det. Det kanske inte är någon oerhört rafflande inledning att hoppa tillbaka till EUs stabilitetspakt 1997. Men det är ändå där man ska börja och stanna i 20 sekunder eller så. De krav man enades om i Amsterdam, tror jag det var 1997, kom ju till för att undvika den typ av problem som vi nu har hamnat i. Och två av de mest centrala kraven fångas i de här procenttalen, nämligen att man skulle försöka undvika ett budgetunderskott och det skulle absolut inte vara större än 3% av BNP. Och man ska försöka hålla statsskulden under 60% av BNP. Så fanns det lite andra krav, men det var de här som var mest kontroversiella. Och om någon till äventyrs minns den svenska debatten om de här kraven, så var detta något som väldigt många på vänsterkanten var oroliga för att det kanske skulle omöjliggöra en ambitiös välfärdspolitik.
och det skulle leda till nyliberala nedskärningar av den offentliga sektorn. Och det var så att säga ett sätt att använda euron och EMU som ett sätt att bakvägen komma åt länder som Sverige med höga skatter. Men som Göran Persson med flera andra påpekade, det här säger ingenting om storleken på den offentliga sektorn. Det säger att man ska få, har man höga offentliga utgifter så ska man också se till att få in mycket skatt så att det inte glipar. Och Göran Persson slog fast att Sverige skulle försöka uppfylla de här kraven trots att vi inte ville gå med i EMU. Och det gjorde vi också. Och Finland gick med i EMU och har också lyckats uppfylla de kraven. Men därmed är nästan de två länder som inte har syndat redan nämnda. För ganska snabbt efter det här så syndade Tyskland och Frankrike en smula. Och man började lossa på striktheten i stabilitetspakten. Inte så mycket, men tillräckligt mycket för att det sen skulle bli politiskt omöjligt att hålla fast vid reglerna när andra länder syndade mycket mer. Och då kan vi hoppa fram till 2008 års finanskris, när då tanken var att har man offentlig ekonomi i balans så finns det lite utrymme när det kommer finanskris och lågkonjunkturer. Det är mycket bekvämare att gå in i en lågkonjunktur med en budget i balans och en relativt liten statsskuld. Men många länder var högt skuldsatta redan när finanskrisen slog till. Trots detta så enade man sig ganska snabbt på EU-nivå om att göra lite stimulanser för att undvika att den här krisen blev värre. Man genomförde ganska snabbt det som man kallade European Recovery Plan. Fylld av smarta investeringar i ny grön teknologi som skulle lyfta EU inför framtiden. Ni kan tänka er hur det lät politiskt. Två år senare så konstaterade EU-kommissionen i en rapport att det här har fungerat. Det kan man diskutera hur de kunde veta. Men de pekade också på att nu har vi gått in i en kris med hög skuldsättning och sen har vi stimulerat och lånat lite ytterligare så nu börjar hög skuldsättning bli ett problem. Och den här rapporten är oerhört intressant för att man kan se hur EU-kommissionen argumenterar. De har precis som svenska finansdepartementet och många andra banker en egen simuleringsmodell över makroekonomin som de bygger sina slutsatser på. Men de hänvisar också lite grann till forskning. Många olika artiklar nämns. En av de artiklar man hänvisar till är ett nytt working paper av Reinhard Rogoff som var släppt på NBER i Cambridge, Massachusetts. Som i likhet med EU-kommissionens egen simuleringsmodell antyder att har man väldigt hög skuldsättning så är det ett problem för tillväxten. Och det förekommer i ett stycke, men sen invänder man att det är svårt att veta att kausaliteten verkligen går från hög skuldsättning till låg tillväxt. Att man lutar sig mest mot sina egna simuleringar och allra mest mot ett rent teoretiskt resonemang. Och det teoretiska resonemanget är att med väldigt hög offentlig skuld följer med nödvändighet höga offentliga räntor på den offentliga skulden. Och det betyder att varje år när det kommer in skatteintäkter så är en stor andel av dem redan intecknade av att betala räntor på statsskulden. Och då kan de inte användas till annat vettigt man vill göra med skattepengarna. Och det här är precis den situation som Sverige var i på 90-talskrisen när vissa faktiskt befarade att räntor på statsskulden skulle tränga ut andra viktiga välfärdsutgifter. Och det där kan man så att säga sluta sig till bara genom att resonera teoretiskt. Och är det så, då finns det en risk att hög skuldsättning ställer till det för den långsiktiga ekonomiska utvecklingen. Ja, där kunde det varit slut. Men hoppar man ytterligare några år framåt till våren 2013 så rapporteras det att en student i USA har fått i hemläxa på sin ekonometrikurs att ta ett valfritt forskningspapper replikerar resultaten. En mycket bra uppgift, ett utmärkt sätt att lära sig vad som helst, det vill säga imitera de som redan gör det och gör det bra. Och den här studenten bestämde sig för att replikera resultatet i Reinhard Rogoffs forskning om sambandet mellan skuldsättning och ekonomisk tillväxt. Och upptäckte ett misstag.
som rapporterades världen över, även i svenska media, även i DN. Här är ett citat från Peter Wolodarski som menar att Europa de senaste åren har valt dåliga ekonomiska idéer som dessutom bygger på ett räknefel i Excel. Excel är alltså kalkylprogrammet som hade använts i det här working papert som man hade refererat till i EU-kommissionens rapport. Och Wolodarski var ingalunda ensam om detta. Paul Krugman och de flesta världen över. Och så fick vi en enorm debatt om hur vi skulle förhindra att fel i Excel driver en felaktig besparingspolitik. Och därav frågan på rapporten, bygger besparingspolitiken på ett räknefel? Så, vad var det då den här studenten hittade? Jo, han hittade att fem länder inte hade kommit med när man räknade ut ett genomsnitt i Excel. Och ganska snabbt så spreds data, och Excel-arket går nu att beskåda för den som kan googla. Jag har besparat er googlandet, så här ser det ut. Vad som har hänt är förmodligen att skärmen inte har varit tillräckligt högupplöst för att alla länder ska synas, och så har man markerat från USA ner dit, men de länder som ligger i början av alfabetet har inte kommit med. Och det där är ju pinsamt på så många plan. Dels för att bland ekonomer så anses inte Excel vara det mest raffinerade program att göra forskning i. Och om man använder det så kan man åtminstone kunna markera en kolumn hela vägen ner och på så sätt få rätt genomsnitt. Men om vi funderar lite grann kring naturen av det här misstaget. Vad är det som har hänt? Jo, fem länder, det vill säga Australia, Austria, Belgium, Kanada och Danmark. De som på engelska ligger i början av alfabetet har inte kommit med. Hur bör det påverka resultatet? Tror vi att länder som ligger tidigt i alfabetet är annorlunda vad gäller sambandet mellan skuld och tillväxt? Sannolikt inte. Det här bör vara ett fullständigt slumpmässigt bortfall som inte påverkar resultaten. Och precis så var det. Excel-misstaget orsakade en helt marginell förändring av skattningen av det här sambandet. Så den stora resultatskillnaden drevs av två andra misstag som studenten tillsammans med sina två lärare påstod sig ha hittat. Men som när man granskade vidare inte är misstag utan snarare metodfrågor. Det finns inget uppenbart rätt eller fel. Det här är uppenbart fel. De länderna skulle varit med. Men de två andra frågorna är inte misstag, det är metodval där forskare kan göra si eller så. Och jag ska försöka förklara vad de bygger på. Så studenten var Thomas Herndon, han sa till sina lärare att här verkar vara något skumt. Och de tyckte också att det verkade skumt. Och så skrev de ett working paper där de menar sig hitta tre fel. Excel-misstaget som jag sa påverkar endast marginellt resultaten. Det andra, de menade var fel, men som egentligen är en metodfråga, rör hur man ska vikta när länder har låg eller hög tillväxt under lika lång tid. Och olika lång tid framförallt. Så om ni tänker er att ett land har hög skuld och därför växer väldigt långsamt. Och ett annat land har hög skuld och växer väldigt fort. Ja, då väger de lika tungt och drar åt olika håll i det här sambandet. Om vi nu tänker oss att det ena landet som växer väldigt fort fortsätter att ha samma skuldnivå i 10 år. Ja, då menar de här att då ska det landet viktas 10 gånger mer. Medan Reinhard Rogoff menar att nej, vi studerar tillväxtepisoder så det spelar inte någon roll hur många år man har det. Och drar man de här till sin spets så är båda ganska orimliga. Tidsperioden ett år är helt arbiträr. Man skulle kunna studera veckor och vikta det 52 gånger mer om det bara är tidsperioden det handlar om. Å andra sidan så kan man tycka att det ska inte viktas lika mycket om ett land har hög eller låg tillväxt under 20 år och ett annat har det bara under ett år. Då kanske man ska ge mer vikt till det som har det under längre tid. Så det går att argumentera för båda strategier och det är inte något uppenbart som är rätt eller fel. De gjorde om det så att man viktar på år, vilket är att hoppa till den andra extremen. Och det andra misstaget som de påstod sig ha hittat, men som där det finns goda argument för att göra, som gjordes, är vilka observationer man ska ta med.
Till exempel finns det ett antal länder som trots hög skuldsättning växte väldigt snabbt efter andra världskriget. Förmodligen för att det är väldigt lätt att efter ett krig växa i kapp. Och de finns då inte med i det första working papert, och det finns goda skäl för varför man inte kan vilja ha dem med. Det finns goda skäl för varför man ska ta med precis allt man hittar ändå, men inget uppenbart misstag. Hur som helst, när studenten tillsammans med sina lärare räknade om det hela med deras metodval, som då hoppar åt andra hållet vad gäller viktning och länderurval, så får de den här grafen. Här har vi skuldsättning och här har vi tillväxt. Och då ser vi att de som växer snabbast är länder som inte har någon skuld alls, och sedan så är det ett negativt samband. Sannolikt inte för att 30% skuld orsakar lägre tillväxt, utan för att sambandet är det omvända. Det vill säga, när du får ekonomiska problem så tar du lån och ökar statsskulden. Så det är omvänd kausalitet här. Däremot, även i deras specifikation med deras länderurval och deras viktningsmetod, så ser vi att länder med väldigt hög skuld, här tycks det lutas lite neråt igen. Enorm spridning, varje punkt här i ett land, så att överhuvudtaget dra ett genomsnitt kring en sån här svärm är djärvt, skulle man kunna säga. Men även med deras metodval så finner man då att de länder som har skuld över 90% växer signifikant långsammare än de som har låg skuld. I debatten ställdes ett antal ytterligare frågor. Till exempel så blev det väldigt diskussion kring just den här magiska gränsen 90%. Att man får lägre tillväxt om man tillåter skulden att överstiga 90%. Ja, kikar vi på det här igen så ser vi varifrån det kommer. Från början så gjorde Reinhardt och Rogoff en indelning i fyra kategorier. Det vill säga länder som har låg skuld, lägre än 30% av BNP. Länder som har ganska låg, mellan 30 och 60. Länder som har hög, mellan 60 och 90. Och länder som har jättehög. Och det gjorde att det finns meningar i deras artikel som när man lyfter ut dem låter som att det finns en magisk gräns just vid 90. För de säger såklart att länder med över 90% har signifikant lägre tillväxt. Men det beror ju på att de har gjort just den här indelningen. Hade de dragit en gräns vid 80 eller 100 så hade man hittat motsvarande effekt. Och det finns andra papper som hittar ungefär samma sak men drar gränserna vid olika skuldnivåer. Men när de här citaten för eget liv och läses upp av politiker så är det klart att det kan låta som om makroekonomi är ren numerologi och hokus pokus, så att det händer något väldigt speciellt vid just 90%. Men det finns teoretiskt inget skäl till varför gränsen skulle gå just vid 90, och det är heller inte så att man ser något tydligt hopp, för att uttrycka sig försiktigt, vid just 90%-gränsen. Så nej, det finns det inte. Men det finns någon form av stöd i empirin för att länder med väldigt hög skuld växer lite långsammare. Orsakssambandet är ju då också omdebatterat. Det här var för övrigt inte studenten och hans lärares huvudinvändning. Men många ekonomer som inte är makroekonomer när man ser den här grafen undrar, är det inte så att ekonomiska problem ökar skuldsättning? Och det är, som jag sa, den väldigt troliga förklaringen till att det lutar neråt här. Det här är inte lika uppenbart omvänd kausalitet. Och om man av teoretiska skäl tror att en väldigt hög skuld ger höga räntor, att det ställer till det och tränger ut andra utgifter, då är det betydligt mer troligt att det här faktiskt är tecken på att skuldsättningen i sig börjar bli ett problem för tillväxten. Och intressant nog, här någonstans i mitten är det tveksamt om det finns något samband alls. Så att en lagom skuldnivå kanske i själva verket är ganska bra att ha. Det finns ingen anledning att aktivt driva ner den till noll. En tredje metadebatt rörde huruvida det gick att få ut data för att testa det här. Och där tror jag att det har uppstått liten förvirring. För de data som användes är data som vem som helst kan ladda ner från vanliga datakällor, och de fick man snabbt tillgång till från författarna. Det som skapade förvirringen var att studenten inte lyckades få de resultat som det stod att man fick. Därför att Reinhardt och Rogoff visste ju själva inte om att de hade gjort ett Excel-misstag. Och det var först när de fick arbetsmaterialet
som man kunde upptäcka att oj, någon har dabbat sig rejält i Excel-arket. Och då ska det sägas att det är en stark norm att man ska lämna ut data, men det är inte självklart att man ska lämna ut sina egna Excel-ark och sitt eget arbetsmaterial, det vill säga hur man har bearbetat data. Det gjorde de här ändå, och tack vare detta kunde Excel-misstaget upptäckas och rättas till. Och det ska också sägas att de här första var ju då working papers, det vill säga i någon bemärkelse work in progress. Något år senare finns en publicerad artikel där alla de här sakerna är tillrättade och man har mer data och huvudslutsatsen är ungefär densamma. Ja, därmed skulle jag faktiskt kunna besvara huvudfrågan. Besparingspolitiken bygger inte på ett räknefel. Det fanns ett pinsamt fel i just den här forskningen, men det här var inte den enda forskning EU-kommissionen stödde sig på. Och även om det fanns ett räknefel så är huvudresultatet i det här pappret ungefär detsamma. Därmed är det inte sagt att besparingspolitiken är vettig. Det intressanta med EU:s strategi är att man har stimulerat och investerat lite grann, men de som tror på en keynesiansk stimulansstrategi har ett ganska hyfsat case för att säga att man borde stimulera ännu mer. De som tror mer på Hayek har ett ganska starkt case för att argumentera för att man har ställt till det genom att stimulera lite grann. Så att den här kompromissen mellan Keynes och Hayek gör att båda sidor kan hävda att hade vi gjort mer som vi sa hela tiden så hade vi inte hamnat i den mess som vi nu är i. Men där är vi. Och det här var den debatten. Tack så mycket. Tack så mycket, Andreas. Jag ska strax välkomna panelen upp, men jag tänkte ställa en liten fråga först. Och det är det här liksom symptomatiskt för hur ekonomisk teori och akademiska resultat används i den allmänna politiska debatten, tycker du? Nej. Nej? På gott och på ont. Det här användes ju mycket mer och blir mycket mer kontroversiellt för att frågan är tidlös och politiskt kontroversiell. Men dessutom just nu i finanskristider och i tider av hög skuldsättning så är den ju också rent tajmingmässigt oerhört politiskt aktuell. Mm. Annars är det ganska sällan som politiker letar upp working paper och lyfter fram dem som stöd för ditten eller datten. Och ekonomer upplever nog oftare ett problem att det kan finnas situationer då tonvis av forskning pekar sig eller så och politiker struntar fullständigt i det. Så det här är inte på något sätt representativt för ekonomers inflytande på politiken, det tycker jag inte. Eller hur mycket politiken diskuterar nationalekonomisk forskningsresultat. Så problemet är det motsatta. Då skulle jag gärna vilja be panelerna komma upp, om Stefan och Agneta ville komma upp. Skulle vi kunna göra så här att vi gör en rokad? Om du kan stå i mitten, ja. Och sen så, om ni kan tänka er att trängas där borta. Det kan jag, motvilligt. Då skulle jag gärna vilja be Agneta att börja kommentera både rapporten och presentationen. Yes, tack och kul att vara här för att få kommentera på din rapport. Jag heter alltså Agneta Berge och jobbar på LO. Jag ska dock säga att jag vet inte om LO har någon officiell hållning i just den här frågan, så att jag företräder väl liksom mina tolkningar och min analys. Rapporten som Andreas Berg har skrivit tycker jag tillför viktiga nyanser och en komplexitet till frågan om åtstramningspolitik. För att det har blivit slagsidor. Det var slagsida innan och det har blivit slagsida efter Herndon, Ash och Polling, HAP, hittade det här räknefelet och de andra liksom, frågorna i Reinhard och Rogoffs papper. För nationalekonomin är ju full av idéer. Sen så genom, jag vet inte, olika processer så tillskrivs olika idéer olika hög akademisk eller vetenskaplig status i olika perioder, och åtstramningspolitiken och idén om att en hög skuldsättningsgrad leder till en lägre ekonomisk tillväxt tillskrevs en väldigt hög vetenskaplig status under en period. Det var nästan svårt att kritisera den utan att förlöjligas, har jag fått en bild av. Och det är viktigt då att liksom förstå en teoris och idés begränsningar, och jag tycker att det HAPs papper, jag kallar dem nu för HAP, Herndon, Ash och Polling, alltså det här papper. Studenten och hans lärare. Studenten och hans lärare är HAP. Det pappret bidrog till var att möjliggöra att kritik eller andra tankar och begränsningar i liksom åtstramningspolitiken
kunde tas mer på allvar. Och det är ett viktigt bidrag ändå till att öppna upp liksom debatten. Sen så har även det pappret använts med slagsida, skulle jag vilja säga. Men de här begränsningarna då i Reinhard Rogoff eller i åtstramningspolitiken har ju att göra med dels kausalitetsfrågan som du är inne på. Alltså dels att Reinhard Rogoff faktiskt i sitt papper är väldigt noggranna med att säga att vi visar inte kausalitet. Det här är en association. Sen kan man ju säga att vi skulle kanske inte vara intresserade av frågan och inte heller dem om de inte trodde att det förelåg en kausalitet där någonstans. Men de försöker vara noggranna med att inte säga att det är kausalt i sitt papper. Men sen i mer opinionsliknande texter så har de dragit lite starkare formuleringar utifrån sitt papper och lite mer åt det kausala hållet. Men sen då när studenten och hans lärare skrev sitt papper och kom med kritiken så blev de återigen väldigt noggranna med att säga, men vi har faktiskt aldrig sagt att det är ett kausalt samband som föreligger. Vi har sagt att vi har sett ett mönster. Då blir det intressant att fråga sig vilka politiska växlar man ska dra på deras resultat. Men de är väldigt noggranna med att säga att det inte är kausalt, även om de inte har varit helt konsekventa i det då. En annan sån begränsning är ju frågan om omvänd kausalitet såklart, som du också var inne på. Där det finns ett ganska gott case för att kausaliteten går kanske åt båda hållen åtminstone. Alltså också från då att en svag ekonomisk tillväxt gör att skuldsättningen ökar. Rent mekaniskt är det ju så. Skuldsättningskvoten är ju skulden genom BNP. Tillväxten i BNP. Och om tillväxten i BNP minskar så minskar ju nämnaren i den kvoten och kvoten ökar. Så det finns en rent mekanisk funktion eller logik i det. Men också en liksom mer ekonomisk logik i att i en ekonomisk nedgång så går ju automatiska stabilisatorer igång som A-kassa och så. Kanske också har man halvautomatiska stabilisatorer som subventionerade anställningar. Kanske har man diskretionära finanspolitiska åtgärder. Kanske finansierar man dem med att belåna sig. Då ökar täljaren. Så att det finns liksom en ganska en intuitiv logik i också att kausaliteten är det omvända. Och det finns en, som du tar upp också, du nämner han Arindra Yetube. En nationalekonom som har använt studenten och hans lärares siffror för att kolla lite på liksom vilken, åt vilket håll är det troligt att kausaliteten springer. Och då tar han siffrorna och tar nuvarande skuldsättningskvot och så tittar han, okej, förutspår de bäst de tre föregående årens ekonomiska tillväxt eller de tre kommande årens ekonomiska tillväxt för att se liksom, åt vilket håll det är troligt att liksom, hur kan kausaliteten springa? Och ser att höga skuldsättningsnivåer förutspår eller prickar in tidigare års ekonomiska tillväxt med mycket större träffsäkerhet än kommande års ekonomiska tillväxt. Han testar också för att kontrollera för föregående års ekonomiska tillväxt och ser då att det liksom negativa sambandet som vi såg lutat lite neråt här, det försvinner ganska mycket på de högre skuldsättningsnivåerna. Så det finns liksom också indikationer på att omvänd kausalitet kan vara ganska stark. Men hur mycket tid? Du får vinka lite när jag liksom ska börja. 3 minuter. Okej, bra. Angående då de här räknefelet och de två frågorna. Så ja, jag tror att nationalekonomer överlag har ansett att räknefelet var pinsamt, inte allvarligt. Det har däremot använts som något väldigt allvarligt. De två frågorna är bedömningsfrågor där det finns goda argument för båda hållningarna. Men för att ta lite siffror då från Reinhard Rogoffs studie så har ju Grekland och Storbritannien skuldkvoter på över 90% under 19 år var med tillväxter på runt 2,5-3% i snitt. Men de räknas bara en gång, ett år, även fast det är 19 år. Sen så har Nya Zeeland ett år av ekonomisk av skuldsättning på över 90%, men då har en ekonomisk tillväxt på -7% och det räknas då vägs lika mycket. Liksom. Så att det finns, det är en lite tveksam vägning de gör. Se om det var något. Du kanske kan återkomma om det kommer till. Ja, precis. Så, jag kan stanna där. Ska vi släppa in Stefan? Men jag tänkte bara för att liksom vara på klara. Håller du ändå med Andreas om att man har överdrivit betydelsen av det här räknefelet i debatten? Själva räknefelet, absolut. Alltså, räknefelet är pinsamt, men
det påverkade på marginalen slutsatsen. Mm. Sen så tycker jag att Reinhard Rogoff har varit väldigt oförsiktiga i att så här, just göra de här väldigt godtyckliga liksom, indelningarna och inte visat på känslighetsanalyser för brackets 0 till 30, 30, 60, 60, 90, 90 plus. Okay. Så att jag tycker det finns liksom, men också de har ju använts då väldigt på ett felaktigt sätt. Mm. Liksom. Mm. Okej, okay. Tack. Tack. Stefan, varsågod. Tack. Jag har inga invändningar mot det svar som Andreas kommer med i detta fall. Och inte i många andra fall heller. Men den frågan jag vill resa är, ställer Andreas rätt fråga? Och de ekonomer som har diskuterat åtstramningspolitiken har de ju ofta varit makroekonomer som har varit inriktade på frågan hur får vi konjunktursvackan att gå över så snabbt som möjligt eller hur stabiliserar vi konjunkturen. Medan för de politiker som har fattat besluten så har detta varit en underordnad fråga. Den viktiga frågan har varit hur får vi för vårt land eller för Europa eller USA för den delen en god utveckling och en bra tillväxt på sikt. Och då, om ni tar det från say, Angela Merkels perspektiv, ni kanske fått intrycket av våra tidningar att Angela Merkel bara snubblat genom finanskrisen. Jag har hävdat nästan hela vägen att Angela Merkel haft en plan. Att hävda att Angela Merkel inte har en plan, det är som att hävda att en fransk president inte har en älskarinna. Och planen har helt enkelt varit att ett land som Grekland har väldigt dysfunktionella institutioner. För att Europa ska utvecklas väl på sikt så måste denna kris användas för att tvinga fram reformer som förbättrar institutionerna i Grekland. Och det betyder att man så utpressar, kan man säga, Grekland. Man säger vi lånar bara mer pengar om ni reformerar. Om man ställer frågan på det sättet så är det ganska oväsentligt om det på kort sikt blir en ännu lite djupare konjunktursvacka av denna så utpressningsstrategi. Men även från Greklands perspektiv kan det ha varit klokt att strama åt på det sättet. Dels för att Grekland då blev utpressad. Det finns inget som är så åtstramande som att faktiskt gå i konkurs. Men egentligen hade det varit klokt för Grekland att gå ännu ett steg längre. Jag var i Aten för några år sedan med Jens Henriksson. Och hans råd till grekerna var egentligen bara ett enda. Spar hela tiden lite mer än vad IMF och trojkan kräver. Därför att poängen är att visa att man gör institutionella förändringar som fungerar också om 10 år och om 20 år. Och för att bygga trovärdighet för det så ska man visa att man faktiskt kan. Det är därför, om ni ser på Irland, Irland är så angelägen om att lämna stödprogrammet lite tidigare än vad trojkan och IMF kräver. Och även i USA kan ni se samma mekanism. De republikaner som till synes obstruerar en ny budget hela tiden, de är i huvudsak intresserade av hur får vi till de institutionella förändringar som gör att USA löser sina budgetproblem och andra problem på sikt. Och för det är man beredd att ta priset för en liten sämre konjunkturutveckling på kort sikt. Ja, så min huvudpoäng där var den relevanta frågan hur det politiska spelet ser ut har egentligen inte analyserats av makroekonomerna i den här debatten. I synnerhet inte av de som velat se mindre åtstramningspolitik. Men låt mig följa upp med en pandang om Sverige. För att Sverige är faktiskt en av de få länder som hade haft råd att expandera mer. Och jag tror att de flesta makroekonomer skulle nu åtminstone i efterhand säga att det hade varit bättre om Sverige hade satsat lite mer på say, infrastrukturinvesteringar i början på krisen istället för att göra det nu. Och kanske gjort andra reformer som inte kostat statskassan något men som gjort att privata aktörer hade satsat mer på bostäder. Say. Men i Sverige har det faktiskt funnits ett räknefel som spelat roll.
fast det inte uppmärksammades mycket. Ni vet ju att vi har 1% överskottsmålet. Och under en rad år så kom det finanspolitiska rådet under Lars Calmfors varje år med resultatet att det behövs ett 1% överskottsmålet för att den offentliga nettoförmögenheten ska stabiliseras på ungefär 20% av BNP. Och det finns skäl att tro, det finns skäl att tro att det tänkandet också fanns inom Finansdepartementet. Det var bara det att i denna beräkning hade man glömt att ta hänsyn till att staten har ganska stor förmögenhet och tjänar en avkastning på det. Det hade man i stort sett inte räknat in. Och när man väl gjorde det, och både Malin och jag var en del av detta och några av våra kollegor, när man väl gjorde det så blev det väldigt uppenbart att 1% överskottsmål stabiliserar inte statens förmögenhet vid 20% utan den stiger till 50% och ännu mer. Och ingen hade tänkt ut hur staten eventuellt ska liksom förvalta denna stora förmögenhet. Vilka aktier ska man köpa då? Så för Sverige tror jag att fanns det ett viktigt räkenfel som kanske lett till att vi sparat för mycket och som jag tror nu när man har blivit mer varsom det kommer leda till att man så småningom också ändrar 1%-målet till sig nollmål. Tack Stefan. Du ska få kommentera det där. Men jag tänkte också slänga in en fråga för att sedan öppna upp för en debatt med alla paneldeltagare. Och det handlar lite om det som Stefan pratade om tidigare, nämligen är det ett sundhetstecken att vi nu ser mer och mer av ett ifrågasättande av de spelregler som har gällt sedan 90-talskrisen? Det är fortfarande, det börjar vara ganska länge sedan. Eller är det problematiskt att man börjar ifrågasätta ett regelverk som har tjänat oss väl och som i grund och botten kanske handlar om att man börjar nagga på en politik som ändå i grund och botten är sund? Ja, frågar du mig? Ja. I någon bemärkelse är det alltid ett sundhetstecken att ha en debatt om politiken och regelverken. När det gäller just överskottsmålet så tycker jag det finns goda skäl att ifrågasätta det, så därför är jag glad. Däremot är jag inte förtjust i det ifrågasättande av budgetreglerna som har utspelats den här hösten. Det tror jag vi kommer att sörja i efterhand. Som svar på den frågan. Sen vill jag göra två kommentarer till Agneta och till Stefan. Och vi kan väl diskutera viktningen pyttelite till, därför att det går ju till kärnan av makroekonomi. Det är klart att om Grekland har hög skuld och ekonomin krymper med 7% under ett år, då är det ganska troligt att man försöker göra någonting åt det där och lämna det här problemet. Mellan länder som har hög skuld och där ändå klarar av att växa är mer sannolikt att fortsätta växa. Och det är inte säkert, det betyder ju inte att sambandet inte finns, utan det är ganska troligt att länder som upplever katastrofal tillväxt som en effekt av det där rättar till någonting i sin politik, till exempel genom att sänka skulden. Så att argumentet för deras metod är att de studerar episoder, tillväxtepisoder, och sen kan de vara ett halvår eller ett år, ja, de kan inte mäta kortare än ett år för att vi bara har data på ett år. Men studerar man episoder så är det solklart att det är deras viktning man ska välja. Sen kan jag hålla med om att riktigt noggranna hade varit att göra på båda sätten. Och då hade de faktiskt haft ett starkare case, därför att båda sätten tyder på en negativ korrelation. Sen tycker de flesta som inte är makroekonomer att den stora invändningen mot hela den här exercisen är kausalitetsfrågan i alla fall. Till Stefan. Jag hoppas att du har fel när du säger att de flesta svenska ekonomer nu drar slutsatsen att det hade varit bättre om vi i början av krisen hade investerat mer. För hela poängen med varför det är svårt att göra så är att i början av krisen visste vi inte att vi var i början av krisen. Det är därför aktiv stabiliseringspolitik är jättesvår och mer sannolik att misslyckas än att lyckas. Det betyder inte att jag är emot stabiliseringspolitik, utan man ska göra på det fiffiga sätt som vi till stora delar har gjort i Sverige, nämligen automatiserat det. A-kassa betalas ut automatiskt även om budgeten visar underskott. Vilket gör att det finns en Keynes institutionaliserad utan att politiker kan plocka poänger på att nu satsar vi x miljoner på aktiv krismotverkan, utan det där sker automatiskt. Och
Det vi skulle kunna diskutera är att A-kassan allt mindre fungerar som en automatisk stabilisator. Den var ganska generös på 90-talet, men nu har den inte höjts nominellt sedan 2002. Samtidigt som inkomsterna har ökat. Ja, å andra sidan går det att ha den tills man pensioneras, så man är beredd att utstå successivt konstigare arbetsmarknadspolitiska projekt. Vilket är väldigt olyckligt om man vill skapa ett incitament att avdramatisera arbetslöshet och snabbt ta sig tillbaka till arbetsmarknaden. Då ska man ha den hög och kort, men vi har den låg och lång. Och det är dumt. Det kanske också vill svara. Men om jag bara får svara kort på den här punkten om Sverige. Så mönstret var ju att inledningsvis under krisen så hade Sverige ett överskott inte bara på 1% utan 2%, och dessutom gömde finansdepartementet undan en del, så det var egentligen typ 3%. Och istället nu så går det åt andra hållet. Nu har vi ett litet underskott. Och det är inte så att vi nu är säkrare att det inte kommer en ny kris än vi var då 2009 eller 2010. Så att jag tror faktiskt att de flesta makroekonomer, i vart fall i efterhand, hade tyckt att det hade varit rimligt med det omvända mönstret, att man hade kunnat kosta på sig lite underskott tidigare. Men jag vill också understryka att jag inte för, aldrig har varit för, ett underskott som stimulerar konsumtion. Konsumtion har utvecklats rätt väl under hela krisen i Sverige. Men däremot, med tanke på vad vi också vet om brister i infrastruktur till exempel, så hade det varit ganska rimligt att satsa mer i detta då. Mm. Agneta, du ska få komma in, men jag tänkte passa på att fråga, nu när vi ändå har diskuterat att det inom borgerligheten finns mer av en diskussion kring en del av de här regelverken, till exempel när det kommer till 1% överskottsmålet. Men även inom socialdemokratin och arbetarrörelsen verkar det hända en hel del. Så Andreas pratade ju om saneringspolitiken och Göran Persson liksom, som slog fast den på 90-talet. Och nu ter det ju sig som att LO håller på att radikaliseras en del. Tycker du att, är det några förändringar där nu, eller står man kvar ungefär där man gjorde tidigare? Radikalisering vet jag inte om jag kan svara på, men jag tror att liksom synen är på det finanspolitiska ramverket, som innehåller mer än bara överskottsmålet, är att det ska anpassas efter förutsättningarna, och att vi hade vissa förutsättningar under 90-talet, och då utvecklade man det finanspolitiska ramverket med liksom också utgiftstak och så ingår där. Och nu har vi andra förutsättningar, och då kanske vi ska ha ett annat finanspolitiskt ramverk. Alltså det är väl liksom, tror jag, den övergripande synen, men att man tycker heller inte att... Alltså nu går vi frångår ju delvis överskottsmålet i praktiken, även om vi inte har gjort någon form av formellt beslut kring det. Och det kan jag tycka är olyckligt. Alltså, jag kan se anledningar till att vi inte ska ha ett sparande på 1% av BNP över en konjunkturcykel nu. Snarare att vi skulle liksom stimulera mer. Men jag tror att det för trovärdigheten så skulle det vara viktigt att vi liksom gör en gedigen process kring det och inte bara frångår det liksom i praktisk politik. Mm. Om vi går tillbaka till den här diskussionen mer om vad som händer i Europa. Och så, Stefan, du har ju tittat en hel del på reformstrategier. Och så där. Finns det några exempel på länder som har befunnit sig i djup kris som har tagit sig upp, och vad är det de har gjort? Ja, och de är ju väl uppmärksammade hos oss, de baltiska länderna. Irland är på god väg, och det är ju länder som faktiskt har stramat åt mer än de flesta. Men dessutom reformerat mycket annat också. Eller kanske som Irlands fall, redan i bagaget hade rätt många tillväxtreformer från tidigare, men missat banksektorn. Och det är dessa länder också som kommer tillbaka rätt snabbt. Så den största missen kanske, tycker jag, bland medelhavsländer, det är att man är så trög med andra tillväxtreformer. Och i synnerhet den lågt hängande frukten i stort sett alla medelhavsländer är att tjänstesektorer kan konkurrensutsättas och avregleras på ett helt annat sätt än vad man gjort hittills. Och som ju också var en väldigt viktig del av Sveriges reformstrategi, den sortens konkurrensutsättning efter 90-talet, som inte snabbt löste sysselsättningsproblemet, men som ledde till väldigt stora produktivitetsförbättringar. Bara en sån, att Sverige hade ju Europas högsta matpriser i början på 90-talet.
att vi sen öppnade för konkurrens bland livsmedelsaffärer bland annat och import från andra länder. Det gjorde ju att många låginkomsttagare som ändå fick ett väldigt så här, lyft i levnadsstandard och där vi står nu med livsmedelspriser som inte är så anmärkningsvärt höga alls. Och så skulle då Grekland och Italien också kunna göra. Vill du komma in eller? Ja, men det viftade lite för förut också. Jag tycker också att det är intressant eller viktigt att prata om, som du också tar upp lite kort i ditt papper, att alltså det finns ett case för den här förtroende, liksom, frågan vid höga skuldsättningsnivåer. Förtroendet för om man kan betala, återbetala sina lån och vilka räntor får man då. Så här. Det kan finnas ett case för att man behöver göra någonting åt skuldsättningsnivån, men det är inte säkert att det måste vara åtstramningspolitik som då innebär liksom att skära utgifter eller att höja skatter. Man kan också tänka sig att man förändrar en skuldsättningsnivå på andra, via andra kanaler. Och det är också viktigt att komma ihåg, tänker jag. Och jag tänker att caset i Sverige idag snarare är att vi inte ska ha ett för lågt resursutnyttjande under lång tid. Vi har en väldigt låg skuldsättningsnivå. Vi har goda statsfinanser. Alltså, liksom, de långsiktiga kalkylerna ser väldigt bra ut. Vi har utrymme att göra, liksom, stimulera på olika sätt. Och då är snarare vårt case, tänker jag, att vi inte, framförallt inte ska ha ett humankapital resursutnyttjande som är väldigt lågt över tid, för att det liksom riskerar verkligen att skapa strukturella problem på sikt för oss. Andreas, du har ju skrivit ett annat papper också, som handlar lite grann om vad andra länder kan dra för policyslutsatser av hur Sverige blev rikt, men också av liksom under vilka perioder vi har fört en aktivt skadlig ekonomisk politik och i vilka perioder vi har fört en god politik, om man kallar. Min fråga är väl egentligen, dels är det något av det här som du tycker uppenbart saknas i till exempel kommissionens strategipapper, och det andra är, i vilken mån är det egentligen ens relevant att prata om någon slags universella lärdomar för länder som ser väldigt olika ut och har väldigt olika förutsättningar? Jag tror det finns en universell lärdom i att förväntningar spelar stor roll för ekonomisk utveckling, och det är genom de kanalerna som egentligen både en åtstramningspolitik kan funka eller en stimulanspolitik kan funka. Man skapar förväntningar hos hushåll och företag om att det kommer att bli bättre framöver, och därmed vågar man konsumera och investera, och då blir det i det bästa av världar självuppfyllande. Nästan oavsett om det är Keynes eller Hayek man har annonserat, som folk tror att det kommer att funka, så kan det funka. Men hur skapar man förväntningar om att det blir bra? Ja, stabila regelverk verkar spela väldigt stor roll, och det anknyter till vad många nu hävdar är ett universellt framgångsrecept. Och som i varje fall verkar stämma bra på Sverige, därför att när vi har haft en någorlunda stabil arbetsdelning mellan marknad och politik, alltså när marknaden har fått göra det som marknaden är bra på och politiken gör det som politiken kan göra och gränsen däremellan är tydlig, då har det gått ganska bra för Sverige. Och det kan mycket väl involvera ganska generösa socialförsäkringar och offentligt finansierad skola och sjukvård. Men när man väldigt aktivt går in i marknadssfären på det sätt som man gjorde på 70-80-talet med subventioner, med anställningsstöd, med löntagarfonder och annat, så skapar man problem, därför att man ändrar incitamenten. Alltså, företagen får incitament att vända sig politiken och be om skyddstullar eller subventioner eller devalveringar istället för att producera för marknaden. Så det viktiga här är väl att de här stabila regelverken, insikten om de här stabila regelverken finns inte riktigt i EU-kommissionen och många politiker som högt upp försöker stimulera. Och jag kan avsluta med ett exempel på det här för Sveriges del, därför att även alliansregeringen bestämde sig för att stimulera lite grann. Alltså, som andel av budgetunderskottet var det ju oerhört symboliskt. Och som andel av vad A-kassa och socialförsäkringar stimulerade automatiskt var det också helt marginellt. Men man tillförde ändå, för varje enskild kommun var det ändå en ganska rejäl klumpsumma som kom. Men kommunerna trodde först inte att det skulle komma. Sedan kom det lite mer än vad man hade väntat sig. Men efter att man hade gjort budgeten för nästa år. Så jag pratade med ekonomichefen i Malmö kommun. De hade fått jättemycket pengar. De hade redan lagt en budget. De visste att pengarna kommer inte att komma nästa år igen, utan det här är en engångssumma. Det är oerhört svårt för en kommun att göra någonting som är vettigt med det här. Och sedan så blev det då en liten ny dipp.
Och då får kommunen fråga sig, kommer det komma lika stor summa? Nej, det kommer det nog inte, för den första dippen blev ju inte lika stor och budgetunderskottet är inte lika stort och Anders Borg håller nog lite hårdare pengarna, så vi ska nog inte förvänta oss det. Det är de här villkoren, och det här var då Malmö kommun, 289 andra kommuner har haft samma diskussion. Och det är ju det vi inte vill att kommunpolitiker ska sysselsätta sig med. De ska fråga sig, har vi ett gott näringslivsklimat? Är folk nöjda med skolan? Och den typen av diskretionära, aktiva stabiliseringspolitiska åtgärder har väldigt liten chans att lyckas. Och motsvarande finns ju nu på EU-nivå gentemot medlemsstaterna. Och insikten om de här problemen finns hos kommunpolitiker, men egentligen inte högre upp. Det är intressant. Mycket. Nu tänkte jag släppa in för publikfrågor. Titta, det var ett par stycken. Om Malin fördelar ordet. Ja. Tack, Robert Gidehag, Svenskt Näringsliv. Det är en intressant diskussion det här huruvida stimulanspolitik fungerar eller inte givet olika underskott och statsskulder. Men i fallet Europa tillkommer en politisk diskussion som jag tänkte ändå höra mer lite om. Jag menar, det är ju en svår tanke att tänka sig att Grekland är autonomt här och bara går ut och lånar på marknaden när man vill stimulera lite mer. Utan huruvida Grekland ska stimulera eller inte stimulera, det handlar ju väldigt stor utsträckning om så att säga, vilken risk som europeiska skattebetalare ska ta. Och det tycker jag är en viktig dimension här som ni lite grann har glömt bort. Tack. Ville du ha den kommenterad av någon särskild i panelen, ja, eller var det mer ett konstaterande? Ja. Här handlar det inte bara om huruvida det är bra att Grekland ska köra sin matpolitik, utan också så att säga, politisk fråga. Vad skickar man för risk till skattebetalning? Är det någon som är sugen på det? Ja, för det matchar lite den poäng som jag försökte göra tidigare. Och där... Det finns ju många som hävdar att man borde ha skrivit av skulderna till Grekland mycket snabbare. Men det bortser precis från denna risk och möjligheter att påverka Grekland. Utan istället har ju strategin helt klokt varit att säga att vi skriver av skulder i den takt som ni faktiskt genomför reformer. Det finns en stor beredskap i Tyskland och andra länder att skriva av hela skulden om man ser att Grekland utvecklas väl och reformera framöver. Jag tycker att det är intressant att lyfta den politiska dimensionen. Jag är inte lika insatt i den som i den ekonomiska, men med min bild överlag är också att en slutsats man har dragit är att de politiska institutionerna i Europa inte är tillräckligt bra för att hantera såna här typer. Alltså så här, vi hade kunnat hantera den liksom, finansiella krisen på ett annat sätt, men så blev det egentligen en politisk kris som förvärrade liksom, hur man överhuvudtaget ska se på det. Och att liksom, det finns inget land som är ett lokomotiv till slut i eurosamarbetet. Liksom. Tyskland har inte heller en expansiv politik och kan inte dra länderna som har... Alltså det finns väldigt många olika så här, politiska där dimensioner mellan de som ska samarbeta. Liksom. Ja, det är jätteintressant. Noah heter jag. För mig tycker jag att ett argument mot makroekonomi, när man tittar på en scatterplot som i princip är brus, då blir ju egentligen metodvalet allt. Och det blir så att man berättar sin historia och argumenterar utifrån sina ideologiska idéer med hjälp av det här vita bruset och ett antal metodval. Kan man inte dra slutsatsen utifrån det här tjafsandet om Excel-fel att makroekonomi kanske inte ska driva politik så mycket, utan man kanske mer ska fundera på vad som andra frågeställningar. Jag tycker liksom politikernas incitament på olika nivåer är mycket mer intressanta än hur det eventuellt kan finnas den typen av samband. Det var min reflektion. Vill Andreas kanske svara på den? Alltså jag är ju förtjust i nästan all typ av ekonomi utom just den aggregerade ateoretiska makro analysen som vi nu pratar om, som alltså, men och jag vill inte basha den på något sätt här, för att man gör ju på något sätt så gott man kan, men ja Agneta kan få något klokt att säga. Ja, alltså jag tycker att du har en bra poäng över den liksom plotten vi såg tidigare, så ser vi att spridningen är ju jättestor på observationerna, även i de låga skuldsättningsnivåerna. Så att det finns ju inget som säger att på en given skuldsättningsnivå så är det troligt att ha den här ekonomiska tillväxten. Spridningen är väldigt stor och det lilla konfidensintervallet, den här liksom gråa fältet vi såg runt linjen,
det kanske är också att det är litet kanske drivs av att det är många observationer på låga skuldsättningsnivåer jämfört med höga skuldsättningsnivåer. Så att det, men jag tror att det går att hämta bra insikter liksom. Om man har en generös tolkningsprincip så kan man hämta liksom insikter från sån här typ av forskning också. Men så gäller det väl att veta hur den ska användas, och den har kanske inte använts rätt. Man har kanske slagit på för stora växlar. Liksom. Mm. Jag håller i grunden helt med din synpunkt, men det, samtidigt är det så att på väldigt många områden måste det fattas politiska beslut. Och då är det relevant att ta fram även en väldigt osäker information om det är det enda man har. Och så, jag tror att om man ser på det sättet på en korrelation så är det en liten informationsbit, även om det inte är särskilt mycket. Och det är ganska rimligt att man tar fram det lilla man har när man måste fatta beslut. Vill du ändra dig? Nej, ändra mig. Jag kör en fuling och skaffar mig lite betänketid, men jag vill nog egentligen påstå att makroekonomer kanske borde fundera på att använda en annan beroendevariabel än BNP per capita, för att BNP är oerhört svårt att mäta. Och en effekt av finanskrisen är att USA, vi kanske behöver revidera BNP-statistiken, för BNP kanske inte var så hög som vi trodde att den var, för att det byggde på värderingar som ingen faktiskt var beredd att betala. Vilket gör att du har ett, förutom att bruset av BNP-observationer är skakigt, så är varje observation ett ganska grovt mått på vad vi försöker mäta. Däremot så finns det andra aggregerade data som säger någonting om hur bra ett land mår, alltså som förväntad livslängd eller spädbarnsdödlighet, som också är aggregerade data och som tycker att man kan dra ganska intressanta slutsatser av ibland. Men ibland är ekonomer lite väl fokuserade på just BNP-måttet. En sista, sen ska vi ha en sista fråga tror jag. Men... Det är också relevant att fundera på hur man egentligen, vilka slutsatser man kan dra av att jämföra så olika länder och så olika tidsperioder som man gör i det här fallet. Och där kom ju frågan då, den här andra frågan, vilka observationer ska man inkludera och inte, är ju en del av det problemet, där man har valt att inte inkludera observationer som är efterkrigsobservationer, för att då liksom har man haft en onaturligt hög tillväxt jämfört med... Det kanske inte är relevant att dra policy-slutsatser idag utifrån hur det såg ut då. Men så kan man ju egentligen resonera kring väldigt många andra situationer också. Egentligen kanske det är kristider vi ska titta på bara för att dra policy-slutsatser idag. Då har vi plötsligt ganska begränsat urval, begränsad data liksom, och fortfarande väldigt olika länder att titta på. Så att det är väldigt svårt att dra liksom långtgående slutsatser överlag av såna här ganska grova liksom, studier. Förlåt. Men samtidigt är det så att det är klart att det är så att de här måtten är väldigt osäkra. Att varje land är unik, och i synnerhet tror folk i varje land att de är unika. Men man ser också att allt detta sätt att resonera, de öppnar för glidningar. De utnyttjas av alla som inte vill ta det jobbiga, inte vill liksom sköta offentliga finanser och så vidare. Så att mått, BNP-måttet och de här grova studierna, de är lite som betyg i skolan. Att vi vet att de är väldigt ofta fel i enskilda fall, men de fungerar ändå. Vi hade en sista fråga här från en herre. Sen kort, för nu är vi på övertid. Ja, den är mycket kort. Bengt Holmgren heter jag. Stabiliseringspaktens 60%, ska man behålla, ska man revidera eller ska man skrota? Föredömligt. Är den ställd till någon särskild, eller är det någon som känner sig särskilt manad? Jag känner mig alltid manad. Inte bara behålla, utan jag skulle vilja säga att det är den man ska lyfta fram. För att om man... En diskussion bland ekonomer, det är kanske ersätta överskottsmål med ett skuldmål. Och det är ju att om man är ett land som bara 30% skuld och man råkar ut för en kris, då kan man kosta på sig lite större underskott. Medan ett land som ligger på 90% inte bör ta sig lika stor frihet. Tack så hemskt mycket. Då har vi faktiskt inte dragit över mer än typ 2 minuter, vilket får anses vara godkänt. Stort tack för vår fantastiska panel. Och stort tack till alla er som kom hit idag. God jul!